Tjena. Tja. Du har fått in lite nytt skit om du är intresserad. Jaha, varför? Alltså det är precis som vanligt knark. Alltså. Men du blir inte hög. Nej. Typ som att du vill dricka alkoholfritt vin. Men du blir inte full. Jag får väl knarka utan att bli full. Jaha. Ja, men det är fan perfekt. Ja. Det är inga bieffekter alls. Ja, jo. Det är ganska stor risk att du dör. Det är ganska plågsam död. Jaha. Men. Även solen har sina mörka sidor, eller hur? Ja, det är sant. Så, du vill ha? Ja. Du slår till? Jag slår till. Ja. Jag får se. Schysst. Knark heter på tyska Nintendo. Nintendo.